Kanske är det tydligt. Vid varje vägkrux är det några som försvinner. Som somnar. Delar du in i grupper då? Ja, beroende på hur många. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, näst, det blir en grupp som går in först. Det gör det. Ja. Tanken är ju med stor fanfar här att vår nybakade student är den som ska få in. Två stycken. Nu kommer det en. Den stackare. Stackars vars. Kom framåt lite mer så vi står runt Thomas här. Så det känns att lite hamna långt bak. Han ser runt där. Ja, just det. Ja, Thomas, vad känner du nu inför en sån här högt stund? Ja, det är en bra fråga. Andakt. Jag föreslår att vi en sån här enkel ceremoni som går till hjärtat och till historien. Så inviger vi vår multimediastudio genom att Thomas klipper band. Här med nu inbjud. Var inte här inne kan ju finnas kändisar och skandalöser. Det vet vi inte.